Hej, hej allihopa och välkommen tillbaka till Mario Rabbit Kingdom Battle och Donkey Kong DLC:n. Jag som heter Anne och jag är taggad på att gå in i värld 4, eller värld 2, del 4. Det händer grejer, kan vara midboss, jag vet inte. Jag ser fram emot det, för Donkey Kong fick just ett vapen som är lite bättre mot midbosses. Är det en till hajgubbe? Jag tror det. Hallå ja? Åh, det är en haj! Åh nej! Okej, den här är nog farligare än den förra tror jag, för den här känns lite mer risky. Wow! Båda simmar kring sanden, vad coolt. Bam, bam. Ah! Ah, det är Finn! One shark feeding frenzy. Och han är en hungrig snubbe. All right. Det fixar vi. Okej, jag ska ta bort den där gubben som står där helt still, tänker jag. Det var en sån där buckler som står illa till. Den ska jag kasta över direkt. Fight! Okej, för det är en, där borta är det en... Vad är det där? Ja, det är en sån. Ja. Hoppa över här. Plockar vi upp dig. Jag vill stå där. Hopp. Ja, men vi kan väl stå där då. Så kastar vi över dig. Så du landar där på andra hållet. Det blir bra. Hallå där! Hej då! Ah, ställ oss på rätt håll. Yes, det gjorde han snyggt. Ah, kom igen! Hej, gobbis! Oh. Oof. Ah, just det! Är det du? Boosh! Snyggt. Jag är bara av med de här små gubbarna. Det är alltid bra trick för alla att veta att man ska bli av med alla eländiga gubbar först. Alla så extra gubbar som är dryga och jobbiga. Den kan du skippa, det behöver inte. Okej, du, vet du vad? Du kan... Du måste ha stank här. Fantastiskt, varenda gång. Okej, du kan inte göra någonting med den. Nej, det kan du inte göra. Men då får vi vänta lite igen, vi tar en smäll vet jag. Om någon ser dig så är det lugnt. Och någon bläckfisk på klubban såg jag just nu, vad roligt. Han har jättemycket HP och jättesnabb. Hej! Au! Du inka mig! Hörde du? Inte coolt, kompis. Wow! Au! Aj då. Whoops! Au! Alla gör så ont. Det där var inte bra med Donkey Kong. Om man kommer nära till Rabbit Peach så kan ju hon gilla den i alla fall. Men jag var inte beredd på det där. Shit på en fritt alltså. Det där var helt crazy. Oj. Okej. Ja, men skydda honom om du gör det. Har inte du... Så nu, för då blir han av med den tror jag. Vänta här, så här. Om du skjuter ner den, kan du inte göra det? Jo, för då kan han bara bli av med sin armor, tänker jag. Är inte det healing? Ja, det var det. Det var healing, snyggt. Haha! Poison. Oh, de kom skulle kunna utnyttja det. Definitivt. Kan springa in i den. Eller nej, det kan jag inte alls göra. Det ger ingenting. Tusan. Okej, vänta. Kalla in alla. Hörrni, här borta är fest. Kom du, Anne. Tjena! Jag vill bara göra lite fest. Fest med Anne. Fest med Anne. Sen vill jag springa. Åh, bounce! A dog! Nej. Au. Okej. Fair. Sure. Varför inte? Du kan fortfarande... Kan du lyfta honom? Det kan du inte göra. Du kan gå in i det röret. Det kanske vi får göra. Vi måste faktiskt göra det. Whoop. Och så sen... ställer vi oss där. Du kan ställa dig. Kan du... Ja, det kan du göra. Snyggt. Det får vi göra. Det är bra. Ta med dig! Hej då, hörni! Oh shit, bomfrit. Det här var ju crazy. Åh, nej, just det. Aj då. Aj.
Okej, okay, den kommer sen att healas. Det är det enda som jag vet. Åh, oh, nej. Men om du står där, får offra lite grann. Det blir lugnt, det blir lugnt. Boink! Ja, boy! Den där är snygg, den är bra. Okej, okay, nu måste du heala. Vi körde 15 healar. Jajamän. 50%. Den är inte dålig. Ja, nej men. Jag kan inte ta den andra, jag vill skjuta på den andra. Ja, men du, kör, kör bara. Och så fan kör in i den eller inte. Det är upp till honom. Sleep. Nej, okej. Okay. Det är lugnt. Ja, jag tror vi... Ja, fast jag vill inte ihåg att de går på... Sprängs! Sprängs då! Nej, okej. Okay. Jag tycker inte att det är okej att de går på någon av mina gubbar faktiskt. Wow! All right. Stå där du. Den där gubben kan vi... Konstigt, han gick så i det. Jag bara... Jaha. Jaha, du skjuter på mina gubbar du. Ja, ja. Ja, ja. Får du några fler gubbar fram? Nope. Ah, Hadouken! Ursäkta? Ah! Ah! Hörru du! Var tog hon vägen? Jaha, där. Aj då. Whoops! Det här blev ju... Det här blev kaos på riktigt alltså. Okej, okay, spring in i dig. Vad kommer upp här då? Okej, du kanske... Åh oh, nej, hur ska jag göra det här på ett smart sätt då? Jag är nervös. Du kommer inte vidare därifrån, då måste du nästan springa här. Jag vet inte om han kan gå in i rören, alltså jag tror inte han kan det. Ska vi chilla här igen? Bonk! Aha! Nåväl, det är långt alltså, undrar om vi når. Nope. Däremot om du gör en sån grej. Och så sen så springer vi upp och kastar. Ta upp dig. Jag får fortfarande skjuta honom, vi skår det. Jag ser inte så bra. Där är det 100%. Nej, okej. Okay. Om vi ställer oss här. Det är nervös, jag vill bara plocka upp honom så vi kastar honom där på. Det är bra. Bonk. Hallå ja! Ta den här vet jag kompis. Oj, oh, jag sköt honom själv. Oh, det var inte alls det vi skulle hända. Oops. Kan du hoppa på honom nu? Du nådde inte! Nej! Tusan! Poison 50%. Kan du fortfarande skjuta honom? Det kan du. Det är bra. Ja, men vi gör så va? Bort för dig. Bort för dig kompis! Boink! Ah, just det. Okej. Okay. Hejdå! Inte coolt kompis. Kan du sväva ner honom? Vänta, nej. Så kan du skjuta honom? Det kan du göra. Skrämmer mig fortfarande. Nu springer in honom så. Och sen springer vi hit, för jag är rädd. Så hoppar vi dit, kanske? Bara chilla lite igen. Gör våran grej. 20 upp i taget, du vet, som man gör. Just det! Hallå ja! Tror du gör din grej, va? Ah, nå inte. Det är lugnt. Kom igen. Fire. Oh, snap! Snyggt! Spring bort bara. Kom inte närmare. Han kom närmare, tusan. Sleep. Trött jag blev, va? Jag ska skjutit först. Är det värt det? Nästa runda kan vi ta ner han då i så fall. Annars. Om han inte träffar. Ja, vi kör! YOLO mode! Wee! Nej! Whoops! Oj då! Nej, spring inte nu med fegliv! Krypta inte! Aj! Nej! Jag räddis! Nej, då kan faktiskt... är det Buckler? Han lär inte på... Vad händer om Donkey Kong rycker ner? Det tycker jag inte om. Nej, Donkey! Är det lugnt, eller? Vad är det, kompis? Snyggt! Är det lugnt, eller? Ja, det är lugnt, okej. Okej. Okej, vet du vad farfar gör så här? Fegli.
All right, så skjuter vi honom. För då kommer han nämligen komma närmare. Och så kommer han komma närmare, så skjuter vi honom helt. Och så sen så kommer han närmare. Noll! Vadå noll? Men han har en barriär! Oj, oj, oj. Ja, men det är lugnt. Vi kan springa in honom. Haha! Det var min sekundära plan. Däremot så får vi nog... Au. Åh, undrar om vi får minus i våra points. Men det tycker jag inte om. Fick en nyckel i alla fall. Yeah! Det är bara två minibossar ändå. För att komma in i huvuddörren. Nice! Nu får vi inte lika bra betyg. Bäh. Jag vill ha bra betyg för det här. Åh, nej! Good. Ah! 200 bananer mindre. New weapons available. Ooh. Men jag tycker... Ja, tusan. Jag var lite klantig där. Men så kan det gå. Så kan det gå. Så är det alltid. Alltid ska man vara lite klantig. Men så kan det gå. Då kör man vidare. Inget klagomål här inte. Är någon som har någonting här? Nej, okej. Okay. Det känns som att jag missade någon pusselbit i den här världen. Jag vet inte varför. Jag har bara fått 8 totalt i 2 världar. Känns det borde vara 5 i varje av någon anledning. Och om det är 4, jag har ingen aning. Det kanske bara missar flera, men jag är ganska duktig på det här ändå. Hallå, kan vi gå in genom dörren nu eller? Aha, kolla. Se på ner. Nej. Det är så dumt. Ja. Och så nu bara 2 till. Hallå allihopa. Är det fest? Får man komma? Är det okej? Okay? Hallå ja. Okej, vi ska först kolla här inne tänker jag. Vi måste kolla på våra nya weapons. Åh, jag har gått en halv varm korv. Summoners eller bucklers. Ah, vi har råd 1000. Kan vi ha råd med en var? Jag tror jag ska få en bättre banan. Där, jag kollar då. Okej, och du då? Du... 1000. Åh oh, nej. Smashers eller hoppers? Och så ska vi kolla vad... Nej, inte den. Andra knappen, så. Vad är det nu? Nu är det collectors. Jag gillar att det är collectors alltså. Så vi tar smashers eller hoppers. Så. Okej. Okay. Och så farfar. Och så idag, du ska ändå ha... Bam. Collectors. Snyggt, den ska vi ha. Med glasögon på. Yes. Så. Fantastiskt. Vi hade råd med mycket som helst. Det är helt crazy. Hallå! Vänta, en pusselbit där. Nope. Jag vill bara se. Vänd kameran för 1000. Hallå ja, är det värd 3 nu eller? Oh, det här är värd 3. Åh, det är Donkey Kong, Rabbit, Mama Kong, nej! Squid, åh nej, jag gör squid-effekt på allting. Det gillar vi inte, det är jätteirriterande. Defeat all summoners. Och så kastar han såna. Ah. Det regnar inkfyllda kokosnötter. Och nej, vi kunde inte vara blåbär istället. Det var mycket godare. Mhm. Och nej. Bra. Summoner. Incognerable invoke. Okej. Okay. Invokers. Men jag läste det här rätt så det är summoners. De kan samla skills det de kan göra. They have summoning skills. Ja, summoning. De kan frammana saker. Vi måste vara väldigt snabba att ta ner dem, annars ska vi slåss i all evighet. Okej. Okej, vad ska vi se, vart har jag dem? Här uppe en. Hallå ja. Vänta, om jag då, kan jag inte bara... Om jag lyfter upp dig, tar vi. Och sen så kan vi ställa oss där. Så kastar vi dig. Vart tar vi dem? Ser de inte ens. Kastar knappt långt om en. Om man kan gå upp i där röret. Nej, då går vi upp där. De måste komma upp dit alltså. Det var irriterande. Okej. Okay. Ja, men du kan ställa dig där kanske. De kan ändå springa så det blir bra. Hopp. Tack kompis. Hopp. Tjena. Tjena. Är det bra? Tjena, är det bra eller? Vi gör du först. Lite craziness. Nu skapar vi trubbel!
Det är som, som granatgubbarna i förut liksom. Ah, okej, okay. Tar vi dig. Så springer vi in i den. Sen så går vi och gömmer oss. Där. Här är det bra. Boink! Ja, boy! Det är mindre att bry oss om. Ja, jag lovar. En är nere. En är nere. En är nere, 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 nere. Ja, men vi skjuter iväg en sån, varför inte? Boink! Okej, farfar, är du med då? Jag är alltid med. Jag är så sjukt vajers. Åh, så här gör vi. Det blir bra. Nedras ungdomar. Okej, vänta. Jag skjuter på den, det kan vi inte göra. Jag skjuter på den. Boom. Snyggt. Du kan inte göra någonting mer. Nej, då blir det bra. Jag glömde bort dem redan. Och nej, tyvärr inte så på någon sån ställe. Ingen ljudeffekt på dem, nej, men det är okej. Åh nej, vad ska du samla då? Ah? Uno! Dos! Ja. Ah. Fäkta vad han gör. Ah. Fick inte an dem riktigt. Alright. Okej, det är fyra stycken alltså. Eller de var fyra stycken, nu är det bara tre kvar då, men. Och en är väldigt liten, så tänk att de kanske har en runda på sig att samla någonting. Det, kanske, det känns som att det är det som är deras grej lite grann. Dog han? Nej, det gjorde han inte. Nära. Okej. Hej kompis. Jag ska bara berätta en sak för dig. Du ska döda den där. Hoppa ner och hoppa upp, vad tusan! Alltså cool och igång, så sjukt bra! Hallå, tjenare! Är det fest? Ja, det är bra. Fantastiskt, golden shot! Alright, är det värt att ta? Jag tror det är så långt borta till allting. Okej, okay, vart är du nu då? Nej! Du är så långsam, Cranky! Crank King! Ja, ja! Ja, men det är lugnt. Vad kan du göra? Du kan du springa lite grann. Pop. Ja, men det blir bra. Spring bara. Vi kör på random. Jag har ingen direkt karta över vi här. Jag bara springer lite grann. Hopp. Sure. Ingenting händer med. Ah. Jag får gå upp röret nästa gång. Ja, men det är bra. Vi ska se vad de sam... Inkar den är borta igen. Ah! Jag ser ju knappt. Ah, jag blev inkad! Elände. För då kan de gå upp nu och hämta upp Cranky, så Cranky kan springa och hoppa på henne, tror jag. Ah, precis. Nu kommer vi fram. Fick de göra en runda direkt också? Det var ju mindre bra. Au! Inte okej, kompis. Bam, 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 bam. För att hon blev inkt, så det är inte bra. Au! Lägg ägg nu, nu är det dags. Nu blir det finlir. Kommer de få göra en gång till nu? Eller väntar de en runda? Jag tror de väntar en runda. Okej, okay. Ja, men då gör vi så här. Danky Kang, du hoppar bara ner och plockar upp honom. Sen springer du iväg. Typ hit. Det blir bra. Bara för att så ställer du där. Och så du kan landa. Träffa båda två, det blir bra. Oj, jag träffade vissa oss också. Whoops. Så kan jag inte använda mina freeze abilities. Ah, ja. Så kan det gå. Jag kan inte göra någonting. Det var meningen du ska göra den här. Och så ska du typ hoppa dit kanske. Det blir bra, gör din grej. Så, det blir bra, kör din grej. Funk clear! Snyggt. Nu ja, nu kan han nämligen Dank Kang göra sin grej. Så. Funk, funk, wow, burn! Whoops! My bad! My bad, kompisar! Nej, det är lugnt, det är lugnt. Så, spring in dig. Kolla, what? Kom inte upp? Ja, men då hoppar jag upp på dig då. Det är lugnt. Hej kompis. Ska bara visa att jag tycker om det. Genom att skjutas! Pang, pang! Hej kompis! Tjena! Står bara och chillar lite grann.
ville bara berätta att jag ville ha en sköld. Och sen ska jag skjuta det igen. Puff! Ah, snyggt! Är det värt det? Nej, är det värt den där kanske? Det kan vi göra. Sov lite grann, sov! Det är inte det värt att skjuta riktigt. Nej, då får det vara, då får det vara. Inte riktigt värt det. Oh, in coconut. Det är lugnt. Tror jag. Inget djup på det här, vad konstigt. Går det här röret över direkt eller det här gör det inte? Vi går över dit bort. Ah, tack för den. Bam, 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 bam. För då kan vi bara göra så här. Du kan springa in den. Gå över dit. Jag kan du bara ställa dig här och bara hej sin kompis. Ja, vi springer inte göra det. Ja, ja, ja. Då kan vi bara skjuta ner den här. Det här blir ju bra. Det här gick ju tyvärr bra den här rundan. Bättre med den där. Det gör lite ont på mig. Vi gör den där. Kan bli honey. Honeyboo! I love you! Ahaha, critical! Så tar vi... Du kan ta så här och hoppa över där. Sen kan du hoppa dit. Så kan du kasta den här gubben här. Rappadabra! Så roligt. Det känns som jag borde uppgradera den där dandelion-grejen så jag kan hoppa längre över. Det blir så konstigt annars. Wow! Ja, just det! Känns det där då? What? Vi healar lite grann först. Det är lite ont annars. Du kan skjuta. Det är lugnt. Tonky Kong kan ta det här. Ah, snyggt! Älskar vampire. Det är så cool attack. Ja, ah, just det. Är det redan nu då? Är det reddis? Vad säger ni? Det blev lite reddis. Men spring då, fegisar! Spring då! Kom inte tillbaka, annars kommer Beepo och slåss. Nej, bra. Nu måste det vara perfekt, va? Den här var ju jättetvärbra ju. Strategidanne var framme. Ja, 4-5. Oh, jag trodde det var bättre, men det var ändå bra. Jag trodde det var typ 6 runder. Men det gick ändå tight. Det gick bra. Oh, snap! Vad cash! Så ska det se ut. Ska jag se ut? Ska vi tvärkolla på våra skill tree? Jag har 3 poäng nu. Jag får om jag vill ha en till. Jag kanske ska ha en move. Det är move efter dandelion för man går ännu längre. Jag gillar ändå dem. Han är så himla open när han får gå långt. Ska vi göra den? Och så gör vi en sån. Det var va? Pipe exit. Kan han gå in? Ja, det kan jag göra. Just det. Jag glömde bort det. Hon har 5 nu. Oh, nice. Så tar vi en sån. Nu ska vi ta lite attack eller någonting. Vad är det här? Stylish shield. Ta en sån. Och sen tar vi... Ja, vi tar lite movement kanske. Det blir bra. Och vad har du då, Cranky? Cranky? Vad har han på någonting? Nej, inte jump. Vi kör... Kör på range där. Ah, han får gå långt. Jag gillar att de kan gå långt. Det är så himmelens bra att de kan göra det. Så jag ska kolla någon secondary. Så ska se. Vad har vi secondary? Han har just fått en ny. Så det är frågan om det är värt att köpa. För han har den som är bra mot midbosses. Fast i midbosses... Jag vet inte om det kommer vara fler midbosses. Vi börjar med de andra kanske istället. De har roligare. Roligare grejer. Om ni gärna push på de här. Hoppers eller smashers. Honey damage eller push. Vi kör på honey, det gillar han. Det var det. Jag hade jag tror att jag råd med en till en anledning. Jag vet inte varför, det är bra. Fantastiskt, jättekul. Hörrni, jag älskar det här spelet. Det är jättekul att spela det och det är jätteroligt att lira det med er och se vad era reaktioner på allting är. Och jag vet inte, det är mycket pussel. Vilket kul springa omkring. Och där, nu kommer vi gå in i pusselområde. Fantastiskt. Men det gör vi i nästa område. Eller nästa episod, ska vi säga. Tack så mycket för att ni tittat. Nästa gång, det är jag som är Danne. Hej då!